Livet är enkelt när du är upp på höjden och i ditt hjärta är en underbar frid. Men saker förändras och du kan hamna i dalen, men förlora ej din tro, för vår Gud vill dig väl. För den Gud som är på höjden, han är också i dalen. Så om motgång i dig möter, ja då hjälper Gud. Och den Gud som finns i medgång, han är densamme i motgång. Är det dag eller natt, det är samme Gud. För vi talar om tro när vi är uppe på. Ja, vi talar, det är enkelt när livet är lätt. Men när vi är ner i dalen och vi frestas och prövas, kan det vara svårt att förstå att han vill leda oss rätt. Men hör då, han är med dig på höjden, han ska vara med dig i dalen. För när motgång har mött mig, då har han hjälpt mig, min Gud. Han är med dig i medgång, han är den som dag eller natt, just det. Ja, det är sanne Gud. Ja, den Gud som är på höjden, han vill vara med dig i dalen. Så om motgång i dig möter, ja då hjälper min Gud. Är det dag eller natt? Är det dag?